Får jag lov? Let's dance! På fredag bjuds det upp till dans igen. Dags för andra säsongen av danstävlingen Let's Dance i TV4 med 12 nya kändisar i par med professionella dansare. Det är jättechans att få en egen danspedagog i hur många timmar som helst som lär bara mig att kanske bygga upp ett lite starkare självförtroende på dansgolvet. Det har inte varit min styrka att arbeta med kroppen som redskap, utan jag är en sån köttgubbe, det är munnen som ska gå. Jag har lärt mig om min kropp att den är ganska sårbar, nya muskler, och framförallt att man kan läka sin trasiga kropp med hjälp av andra muskler. Dessutom har jag hittat min kvinnlighet. 10 olika dansdiscipliner kommer att gås igenom. De 12 paren ägnar nu 4-6 timmar om dagen till dansövningar. Mycket träningsverk och skavsår och sånt där? Just nu har jag faktiskt inte det. Men, eller lite träningsverk har man hela tiden, men det är inte så konstigt. I fjol var Let's Dance en tittarsuccé med 1,5-2 miljoner tittare varje fredag. Förra året var Peppe Eng den stora publikfavoriten. Han var ingen dansare men tog sig an utmaningen med personlig charm. I år kanske Lasse Brandeby axlar den rollen. Han hävdar att han inte dansat sedan sin bröllopsdans för 40 år sedan. Det är bergis. Det är inget jag bara säger, utan det är sant. Jag hatar att dansa. Jag är gammal dansbandsmusiker och jag vet inte någon dansbandsmusiker som dansar själv. 3, 4, 1, 2, 3. Jag tror att jag har ganska rätt inställning till det här. Alltså jag är inte ens nervös inför fredagen, utan jag tycker att det ska bli skitkul. Den kroppen, tänk dig själv, den kroppen. Och den urringningen. Och den urringningen så. Och sen sparkdräkt. Och fint. Ja, ska vi ta det igen?